stugan vi ska bo i. Eller rummet. Varsågod. Kolla här. Oj. Här var det lyxigt. Jag tror här kommer vi må gott. Kolla. Vilken sida? Ja, alltid på höger. Ser man bara. Vilken härlig säng. Men det här... Smidigt som en katt. Vad hade vi gjort? 61 mil ungefär. Ja, och sånt. Som är lite mör i kroppen. Så nu... Vi har inte gjort husesyn än. Nu måste vi kolla. Det finns en dörr där bakom också. Ja, det är... kolla. Kolla vilken snubbe. Tjena. Ja, men det här blir kanonbra. Vi ska inte vara allt för bekväma av oss helt enkelt. Det är inte här vi ska bo. Jo, en natt, 2 nätter. Men ja. Vi ska som sagt middag, träffa huvudpersonerna och så ska vi avrunda kvällen med en öl och tidig läggdags. Så vi laddar inför morgondagen. Frukost och sen tidigt upp iväg med upp till fjälls. Jajamän. Med nya skotrar. Ja, det blir grymt. Intressant. Dags för lite inpackning. Plocka ihop grejer. Vi har mycket grejer, så vi ses. Ses om en stund. Ja, lasta ut helt enkelt. Vår lilla packning. Som vanligt. Här finns det allt. Från fiskutrustning, kamerutrustning, renhudar, you name it. Isborrar, skruvdragare. Ja. Det finns prylar. Det är inte lätt att vara YouTuber. Nej, eller hur? Ja. Det är mycket grejer. Alltså vars fan spårar du det här egentligen? Vi skulle ju bara fiska och lägga någon film på YouTube. Ja, så är det. Vi måste ha en lastbil snart med all utrustning. Ja, bandvagn. För att ta oss ut på fjället. Nej, men du, vi packar och så gör vi så ordning för snacka med våra huvudpersoner. Yes. God morgon. Sover den där borta. Ja, morgon. Klockan är 5:45-ish. Typ. Dags att kliva upp. Vi ska kliva upp och så lite frukost. Sista förberedelsen. Sen vi är riktigt taggade faktiskt. Vi ser fram emot det här. Ja, här kommer lite nysnö. Jo, en sån där 3 centimeter kanske. Ja. Så nu är lite frukost. Frukost. Så ska jag fan träffa huvudpersonen. En cool snubbe. Lasta, packa ihop och sen ska vi bege oss. 6 mil skoter. Det är så långt har vi aldrig gjort. Ja. Det är bara 12-13 kilometer. Så ska vi ta och käka lite frukost. Jag får inte i sig så mycket till frukost idag. Vi åt lite för mycket mat igår. Jo, vi var ju på O'Larrys och käkade en dubbelburgare. 8-9, vi fick kanske mat efter 9, så man är fortfarande mätt efter början. Ja. Så får lite saltin och lite juice. Ja. Så här har vi frukosten. Jajamän. Ja, taggad. Faktiskt. Det skulle kul. Fast som sagt en lång skoterfärd. Kommer att kännas. Kanske vi har nya maskiner idag. Ja, sluta gnälla nu, bit ihop. Det blir bra. Vi överlever.
Du får haka på när jag har varit på lång tur. Jag har kört över 30 mil på 2 dagar. Så det går. Vi är ju vana att vi har så nära till alla våra fjäll. Det är bara 12-13 kilometer så vi är framme till det bästa. Ja, precis. Bästa fiskevattnen. Här är ju lite längre, men det smäller man får ta. Ja, så är det. Ja, checka upp och så får vi packa. Ja, då är det allt färdigpackat. Ja. Så nu väntar vi bara på våran guide. Ska vi gå och se om vi kan hitta honom. Helt enkelt. Vi kollar. Ja. Ska vi se om vi hittar våran huvudperson. Tjena Stig! Hej, hej. Vi tänkte att vi skulle få haka på. Ja, det går jättebra. Härligt. Det här är Stig Strand. Född och uppvuxen i skidmäckat Tärnaby som ligger i Västerbottenfjällen. Stig har jobbat med turism och fiske i över 30 år. Men de flesta känner nog igen honom som en av de största svenska slalomstjärnorna genom tiderna. Stig är en man med många järn i elden. En sann entreprenör. Men på något sätt känns det som han hamnar i sitt rätta element när han får fara till fjälls. Stig har vistats i fjällen kring Tärnaby och Hemavan sedan barnsben. Och det han inte vet om fiske i området är inte värt att veta. Idag guidar han skoterturer och fiske både sommar som vinter med utgångspunkt från tunet i Hemavan. Han hjälper helt enkelt människor att skapa fjällminnen för livet. Ja, nu är vi här med Stig och vi ska haka på Stig ut på äventyr. Så nu är det ju liksom Stig som tar över det här och får guida oss i sina hemmavatten här i Hemavan. Och ja, du kan väl berätta lite om turen som är tänkt. Ja, vi ska åka härifrån och så ska vi åka över förbi Tärnasjön och så ska vi följa en å som heter Älvsån upp till nedre Älvsvattnet. Och där ska vi fiska och sen ska vi upp på Kalfjället om vädret är hyggligt, vilket det ser ut att bli. Ja, det ser lovande ut. Och så till några kärnor där som är ganska intressant. Ja, det blir spännande faktiskt att komma ut. Det är kul att få se. Fjällvärlden är stor. Vi är bara en liten klick upp i norra vid Kiruna, så vi har lite utforska kan man ju säga. Den är jättelång den här fjällvägen. Ja, precis. Så ja, vi är färdigpackade och klara, så det är väl att vi börjar rulla helt enkelt. Jajamän. Ja, vad har vi tagit oss nu? Ja, nu har vi precis passerat igenom Syterskalet på väg mot Tärnasjön. Och det är ju en ganska vacker by. Ja. Just det här. Det här är liksom det här områdets signatur på något sätt. Alltså den här bilden förekommer ju ofta. Ja. Och då har du upp till höger här har du södra Lapplands högsta topp 1768. Norra Sytertopp. Och sen har du då en stuga här som om det händer någonting kan man alltid gå in. Men det påminner lite om Lapporten nästan. Ja, det gör ju det. Ja. Man kan väl säga skillnaden är att den här är 300 meter djupare. Ja, precis. Så den är mer djupare dal. Den är väldigt dramatisk. Jag vet inte om den är lite trängre kanske också. Ja. Massivet är ju norra Storfjällsmassivet och det är ganska alpint. Ja. Vad är det vi har hittat nu då? Ja, vi har hittat ett spår. Det måste vi ta och titta på. Ja, det är tydligt. Det är inte gammalt det här. Ja, hasar på. Ja. Glider på magen. Springer och så glider. Men det måste innebära att det finns öppet vatten ganska nära. Ja, det gör det säkert. Jag brukar se den vart tredje år ungefär. Så har ett ganska stort revir. Ja, okej. Och så är det väl öppet vatten här. Ja. Ja, det är ganska häftigt om de hasar.
Ja, det är häftigt. Verkligen fina vyer här uppe. Jo. Ja, det är vackert. Det är Nu riktigt blir det ju jättevackert. Nu är vi ju utanför tillstånd. Ja. Alltså här var Kester special. Nu är det bara en bort med dig man kan komma hit. Ja, egentligen alltså bara guidade turer. Ja, det tror jag. Precis. Ja. Sen är de gamla spåren där jag har varit ute tidigare. Ja, okej. Och så är det väl någon bevakare. Ja. Och han som nu bygger där uppe, han har ju varit. Men här får ju bara renskötare. Ja, precis. Så ska man till det här området och fiska, då är det via Stig som gäller. Så det är ju egentligen via Rans sameby som är här. Precis. Men jag är då, man kan säga att de har ett avtal med mig. Ja, precis. Så ja, men det där kommer vi prata lite mer om senare. Ja. Men alltså det är här vi ska fiska. Här ska vi börja. Det här vi ska börja. Ja, vi har ju kört över en sjö också. Ja, Eller två. visst. jag misstänkte det. Ja, den där som var på andra sidan här också. Men även innan branta backen. Okej. Ja. Och så har vi ett bara bakom kanten här. Det är flera. Det är flera. Ja. Ja, nu är det verkligen kalfjäll. Det är ju... Jajamän. Vad är vi på för 900. 900 över havet? Det här är ett underbart ställe. Ja. Den är ju himmel och helvete här också. Ja, precis. När det blåser och är kallt så är det förjävligt. Jag måste säga att vi har tur med vädret. Jo. Ja, det här är, även att det är lite molnigt och så, men det är inte mycket till vind. Nej. Ja, vi är väl nästan mitt på sjön just nu. Nej, nu är vi... Borta Vi ända. har vik här. Ja. Okej. Och så har vi körde över... Ja, ni ser ju ganska mycket. Så går det ända så långt på scenen. Ja, okej. Men det är generellt djupt och så, eller? Nej, det är inte generellt. Den här är det relativt grunt. Alltså ett par meter. Ja. Och sen ute i är det ju djupare. Ja, precis. Och då ska jag vilja säga, jag börjar här någonstans. Ja. Och så får ni mäta er in. Ja, vi har ju lod. Ja, ni har lod Ja. också så ni ser Så vilket ser djupet. Ja. Då är vi äntligen, vi närmar vi oss och få doppa ner blänket i vattnet. Jag har ju haft den sådär, ja vi har kört nästan mellan 7-8 mil. Så nu ska vi se vad vi har för djup här. Stig sa borra här, så då gör vi så. Det är som ingen tvekan. Fisk är ganska grunt. Det ligger på ungefär 2,5-3 meter. Mycket spännande. Man har tagit riktigt stor fisk här. Stig sa att han har fått den på nästan 4 kilo här. Bra snittvikt också. Så det båda ju gott. Men ja, än så länge, vi har inte fiskat speciellt länge, men än så länge har vi inte sett någonting än. Men man ska inte ha för bråttom. Under tiden som vi fiskar här så värmer Stig lite soppa åt oss. Så att det känns som att vi är lite bortklemade nu. Efter maten då kommer Stig också fiska och hålla sällskapet ute på isen. Får vi se vad han har för tips och tricks. Framförallt i de här vatten som inte vi är vana vid. Men maten är klar. Det är en rumänsk gulaschsoppa. En rumänsk variant. Ja. Det är som en ungersk. Okej. Gött. Hon som har lagat den är rumänsk. Jaha. Hon ringde till... Jag sa jag vill ha gulaschsoppa på riktigt. Ja. Inte någon variant. Ja, då ringde hon till sin pappa och så fick hon recept. Ja, när ska det upp en fisk idag? Det är alla gånger. Ja, det är inte säkert. Men det kan ju bli.
Ja, men det är roligt när man vet vad det är för storlek. När det är som bäst gör jag ungefär 80 dagar ute. Okej. Alltså med grupper på ett år. Det är ganska mycket ändå. Ja, det är mycket om du får ut det per vecka så är det Jo. 1,5 lite drygt. Jo, det är ganska mycket. Vi sa, du har gjort det här sedan 86, så var Ja. du ut med grupper och... Och du trivs lika bra med det fortfarande? Ja, det tycker jag. Jag har bara gjort det jag haft lust att göra i mitt liv. Så att jag har varit väldigt lyckligt lottad. Ja, precis. Det är inte alla som kan säga det. Nej, så är det. Oj, vilken fin. Vad konstig han var. Han har en sån där skada, den här ska ta rätt. Men då har vi i alla fall mat. Ja, Ibland händer att fisken har det är förmodligen något genetiskt. Alltså en typ en muskelskada? Ja, eller om det är en skelettskada helt enkelt. Ja. Ja, men grattis! Första fisken. Jo, Snyggt. tackar. Den kom plötsligt. Han gjorde det. Det var ingen tvekan. Nej. Jag så bet den ju i benet också. Ja, den här var ju... Ja, den var Ja, den går att äta i alla fall. Ja, precis. Men det var väl inte Inte den vackraste fisken. den vackraste då. Du ser, den hade varit stor om det hade varit en frisk fisk. Ja. Men alltså, måste det vara en muskelskada eller något? Ja, det kan det vara. Men det händer att man får sån här fisk. Alltså, det ser nästan ut som att det skulle kunna vara en nätskada också. Ja, men här är Men det. nej, jag menar, det här Ja, är jag ingen förstår som det. nätar. Nej, Just att den har fastnat på något sätt eller... men du ser, om du tittar på fisken Ja, här. så hade den varit så hade frisk den varit så hade där det varit... En kilo eller något. Ja, minst 1 kilo. För en jättestor, Ja. stort huvud. Ja. Ja, nu är det inte så långt fram till den. Hoppa Nelson! Snart kommer man bryta rygg. Du har gjort ett bra jobb Nelson. Ja, vi är inte klara. Du har ju hela det där. Ska vi komma in, få igång lite värme och så ska vi hämta lite vatten. Ja. Helt enkelt. Eller hur? Jo. Vatten. Andas. Så. Ja. Det där kan vi fan inte dricka. Vad är det då? Ah. Ja, vi måste nog regna ner för ån. Men det är nog inga bra dricksvatten. Ah. Jag hittade en liten död mus. Men jag tror den där var i hinken, va? Nej, var den? Med storlek. Ja, kanske. Ja, men han hade dricksvatten. Och det är bara för att diska. Jaha, okej. Det är diskvatten. Ja, men då spelar det ingen roll. Nej, för han hade dricksvatten med sig. Ja, men då tar vi. Själv va? Själv blir det red innan då. Ja. Det låter ju inte helt Så gör vi har vi lite potatis och morötter och lök i ugnen. Och så blir det säkert någon kall crème fraîche sås. Jag tror att vi Jag är lite bortskämda. Vi är inte vana vid sånt här. Privilegier eller vad man ska säga. Ja, Ja, och jag dessutom får bo i en sån här fin stuga. ja, jättefin stuga. Ja, den är verkligen. Vart är fisk i alla fall? Ja, Dock inte vi. nej, och det är väl kanske bra. Ja, så är det ju. Ja, men vad kul att det vart fisk, men imorgon får vi Då hoppas. blir det något annat. Imorgon så då har vi lite mer tid också. Och Ja, vi har ju kört länge idag. ja,
hela Men ni har ju förmiddagen. sett dem i alla fall. Ja, vi har sett det både ovan isen och där under också. Under isen. Jo. Så Imorgon där tar vi dem. gör vi. Imorgon tar vi dem. Och du, det här ser inte dumt ut. Nu det här är ju riktigt lyxigt. Gourmetmat. Det här ja. Ja, det här. Det är ju, vad är klockan? Klockan är 21:30. Som vanligt sen middag. Ja, För Rödingflossen. det Så, nej. inte faktiskt, alltså nu är jag hungrig men soppan mättade bra. Gulaschen ja. Ja. Den var också riktigt god. Den var bra ju. Det är Ja, riktigt god soppa. God och kryddig. En rumänsk gulaschsoppa. Så ja, vi tänkte väl i alla fall, vi har ju ganska många yngre följare och sånt där. Så vi tänkte att du kanske skulle presentera dig lite mera vad du har gjort tidigare. Du kanske är okänd för den yngre generationen lite grann. Ja. Alltså jag har ju ett ursprung som slalomåkare, Ja. alpinist, och jag tillhörde den här Stenmarksgenerationen. Så att, jag har tävlat under samma period som Ingmar Stenmark. Ja. Jag har till och med bott grannar med. Ja, våra föräldrar är grannar, och jag brukar säga att när de frågar hur duktig jag var så brukar jag säga att han var 43 gånger bättre än 43 gånger bättre. Han vann 86 världscupsegrar och jag vann 2 världscupsegrar. 2 världscupsegrar, ja. Och när la du av med alpinåkningen då? 84-85 slutade jag med det. Och så efter det så har jag jobbat inom branschen turism. Ja. Och jag har alltid jobbat som guide under alla år. Så jag kallar mig själv för guide. Det är merparten fiske eller blandat jakt och fiske? Ja, det mesta är fiske. Absolut. Fiske kan man göra många fler dagar. Ja, precis. Så ja, det är en ganska naturlig del. Och det är dessutom, om man tittar på hur många som egentligen håller på med fiske och jakt, så är det ju jättestor skillnad. Det är lika många fiskare ungefär som det är slalomåkare eller alpinister. Ja, precis. Drygt 2 miljoner. Ja. Var är vi nu någonstans då? Alltså nu är vi i en stuga vid övre Älvsvattnet. Och det här är då i Sorsele kommun. Och det är då samebyn som vi är i, Rans sameby. Och det här vattnet är ju ett vatten som du har jobbat fram tillsammans med samebyn. Ja, det har jag gjort. Men det är samebyn som satte igång ett fiskeprojekt ungefär 2000, alltså cirka. Och då kom man då överens med Länsstyrelsen på vilket sätt det skulle gå till. Så att allting som görs är ju med guidetvång. Så man kan säga att Rans sameby bildade en ekonomisk förening som heter Vindelfjällens samecenter. Och då kan man säga att de har då ett uppgör med mig som då gör att jag kan fara ut med grupper och fiska. Precis, så de här vattnen som finns, inte specifikt här, men kärnorna och där vi har fiskat och ska fiska, det är tillgängligt endast via dig. Via guidade turer. Ja, precis. Så är det. Så ska man och vill man hit och fiska så är det dig man ska ta kontakt med. Det är väl ett bra sätt tycker jag. Precis. Hur började fiskeintresset då? Alltså det har jag med pappa alltså. Ja. Han var, jag vill säga att han var en fanatisk fiskare. All ledig tid när han hade chans att fiska. Ja. Så han var nog, det fanns en man före honom här som var sportfiskare. Men sen var han väl god tvåa i det här området. Ja, precis. Så att på så sätt var det. Så jag har inget annat minne än att jag har fiskat. Ja. Minns du alltså de första turerna när du var med din far? Ja. Jag minns ju första gången jag fick en fisk. Ja. Så det glömmer man ju aldrig. Var det en röding? Nej, det var det inte. Utan det var en öring. En öring? Och det var i en å som heter Gejmon som är reglerad numera. Men på den tiden var det en fantastisk fiskälv. Ja, precis. Men är det så att du föredrar isfisket för sommarfisket? Det eller? Kan jag inte säga. Jag är nog mer en sommarfiskare. Ja. Men jag gillar ju fiske överhuvudtaget. Så att jag far ju på egna turer också. Inte bara som guide. Nej, det är, du vill fiska själv också? Jag vill fiska själv. Ja, precis. Men vad ser du som tjusningen med att vara i fjällen och fiska? Är det liksom
fisket i sig eller är det upplevelsen att vara ute? Och... Absolut upplevelsen att vara ute. Ja. Fisket är ju bara en anledning. Det är sekundärt egentligen. Ja, det är att kunna uppleva naturen. Ja. Alltså den naturen vi har här i vår svenska fjällvärlden är ganska unik. Ja. Alltså i världen också. Det är det. Och det är viktigt att vi tar hand om den. Med respekt för naturen när man är ute och vistas. Ja. Som sagt, det är de resurserna vi har till vårt förfogande och det är någonting vi vill värna om för att kunna vår kommande generation också ska kunna ha samma möjlighet. Så nej, det är viktigt. När det gäller rödingfiske då, har du några speciella knep vad det är isfiske? Ja, men det är ju som alla som håller på mycket med någonting så tror man ju att man har knäckt koden. Man har knäckt koden ibland. Ja. Alltså det här med, jag slår ju alltid i botten med drag när jag börjar. Och in emellan också. Ja, precis. Sen gillar jag ju kikmeter naturligtvis. För då ser man ju fisken när den kommer. Och då blir det ju genast väldigt spännande. Ja. Så bästa tiden är ju tidig vinter när isen har lagt precis. Och så när isen lyfter och snön försvinner från isen då blir det ljust och klart. Ja, precis. Alltså egentligen när den flyter upp. Ja. Den här tiden som vi är inne nu i slutet på februari är ju inget superfiske. Nej, precis. Mörkt och man måste alltid ha blink nästan för att det ska funka. Har du någon sån där fisk som du minns lite extra mycket? Om vi tar nedre vattnet som vi ska fiska på lite grann nu på morgonen. Där jag var och körde skoter och så var det en kille som alltid har älskat det märke som jag har då. Och då hade jag en ny maskin och han ville ju absolut prova den där. Men då sa jag då tar jag ditt spö och så fiskar jag. Och han bara starta så fick jag ett sånt där hugg. Så jag la mig ner och tittade. Jag ser ju fisken, jag ser ju ögonen på honom. Men jag får inte upp honom genom hål. Han är så stor så. Och jag skriker efter skoterföraren. Men han hör ju naturligtvis ingenting. Nej. Och han är borta i 50 minuter och kör. Så till slut tappar jag något. Ja, okej. Men det glömmer jag ju aldrig. Nej, den har etsat fast sig. Ja, det har den verkligen gjort. Ja, du vet ju hur det är. De där fiskarna man inte får. Nej, det är de som ofta sätter sig bak i huvudet och man glömmer det aldrig. Nej. Ja, men hur går man tillväga om man ska komma i kontakt med dig då och vill fiska? Ja, men man kan ta kontakt direkt med mig. Eller så kan man ju höra av sig till Tunet, min gamla arbetsplats. Ja. Jag har några resor som de säljer också. Ja, så att man kan som boka in en plats på. Ja, exakt. Ja, precis. Så det blir som ett paket som man behöver inte vara en grupp som kommer utan man kan få plats i en. Man kan komma enskild. Precis. Och vi kommer ju länka sen till både till Stig och till Tunet så det är alla kontaktuppgifter och det finns med där. Så det blir jättebra. Morgon. Ja, det är ingen sovmorgon. Nej, Stigan är morgonpigg. Ja, men det är ju... Man får ju ingen fisk i stugan. Nej, så är det. Det är faktiskt bättre vindförhållanden än vad jag trodde. Men det håller väl på att mojna. Jo, det gör det. Så nu avnjuter vi lite frukost och så ska Nelson, han ska skotta fram dasset tror jag. Ja. Det var bara skotta. Det såg ni väl igår? Ja, du filmar inte när jag skottar sen. Nej. Det finns ingen bevis på att du gjort det. Nej, precis. Nej. Sådär, så ska vi ner med prylarna. Stig, han är där, kikpimplar. Han har redan sett fisk. Vi är inte så där jättesnabba direkt att komma ner med grejerna. Vi har ju en hel del utrustning som ska fram. Kameror och mickar och spön. Och Lukas han springer som en vilsen själ just nu. Men jag måste ner med grejerna nu. Det är fisk i farten. Så. Ja, Stig kör samma teknik som jag kör. Man dunkar i botten några gånger innan man höjer upp den. Det är väl lite allmänt bland rödingfiskar. Ska vi se. Det är 15 meter innan det där trädet på den sidan. Längre ska du inte fara. Och här är det ju chans på en öring eftersom du har
strömmande vatten. Ja, precis. Det verkar som att den har ökat innan lite grann. Jag tror att just att det är ett skal här och att det går över berget så accelererar vinden. Så det behöver inte alls betyda att det är någon mer vind högre upp. Nej. Snyggt! Riktigt grann fisk. Lite röding till lunch. Ja. Vi tar den till mat. Ja, kul. Ja, men det var ju bra. Då är vi inte tomma i alla fall. Nej. Så. Ja, men då är de här. Då finns det fisk här. Så det... Ja. Men då kanske vi provar lite stund till innan vi... Ja, precis. Tog den på ett rödingkrossar romkorn. Koppar. Från Resins myskor. Den går inte av för hacker. Ska man bara hitta ner i hålet igen. Och det driver igen så jäkla fort. Ja. Jag sa det blåser mindre här. Ja, verkligen. Det är lite mer skyddat här. Ja, men vi sa det. Det är som nervindarna som går i dalen och tar fart. Ja. Det är inte alls samma. Då har vi 5 snabba frågor åt dig. Ja. Stor stim med matfisk eller stor röding? Alltså stor röding. Stor röding alla gånger. Ja. Nästa fråga. Nylonlina eller flätad lina? Ja, nylonlina på pimperfiske. På pimperfiske. Ja. Sommarfiske, då kör du? Nej, då har jag ju fluglina. Då är det fluglinan. Blink eller utan blink? Det beror alldeles på förhållanden. Den här tiden på året, när det är riktig vinter och mycket snö, då har jag i regel blink. Däremot när det är tidigt på vintern, när det är bara 5-10 cm is, ingen blink. Ingen blink. Och likadant sista isen, ingen blink. Någon favoritfärg på blinken? Eller som? Ja, just här uppe är det nog grönt. Det är grön som gäller. Ja. Ja. Renskinn eller liggunderlag? Renskinn varje dag. Ja, det kan jag hålla med om. Utförsåkning eller rödingfiske? Ja, då var det jobbigt. Det var det jobbigt, ja. Ja, men jag gillar båda. Du gillar båda? Ja. Ja, och du utför båda? Jag utför, med betoning på utför. Utför, ja. Exakt. Ja, men det var de frågorna vi hade åt dig, så vi får tacka för. Ja, tackar. Ja, nu är det... börjar de skruva upp isborrarna och det, så nu ska vi... sista minuterna här så ska vi väl börja rulla. Man har inte varit på hugget idag här i... Vi har inte fiskat så länge heller. Vi har inte så mycket tid kvar. Jag har ju drygt 6 mil och köra tillbaka sen. Så ska ner till stugan och packa upp det sista, så ska vi börja rulla mot Hemavan sen. Så ja, det blir nog inte så mycket mer fisk idag. Då är vi tillbaks På tunet i Hemavan. Jajamensan, och ska hjälpa Stig och lasta av kälken. Sen är det tråkiga, säger jag hej då åt han. Ja, precis. Han ska väl på andra uppdrag imorgon och vi ska vidare på nya äventyr. Nya äventyr, ja. Jajamän. En liten gåva i alla fall. Som, Tackar. för den, Ja, men det här var ju trevligt. den fina gästligheten. Ja. Ja, trevligt. Så det var jättekul att träffa och lära känna dig. Trevligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Men Vi säger adjö, men på återseende helt eller hur? enkelt. Det gör vi. Jajamän. Alla tider. Yes. Hej då. hej. Hej då. Ha mot frukost. Fortfarande
lite yrvaken. Lite mör. Trevlig tur. Ja, Mycket. faktiskt. Riktigt kul att träffa Stig. Ja. En riktigt varmhjärtad person. Otroligt trevlig och ödmjuk. Så. Och inte bara det, otroligt duktig rödingfiskare. Så att han... Ja. Lite frukost nu och så rullar vi vidare. Nu är vi tillbaka här på tunet i Hemavan. Och Malin här ska få berätta lite om anläggningen. Vi är en året runt anläggning och vi är öppet både vinter och sommar. Och vi håller på mycket med skoter och fiske, toppturer på vintern. Och på sommaren så är det ju sommarfiske, vandring och kajakpaddling. Så mycket aktiviteter helt enkelt. Vi gillar aktiviteter. Jajamän. Och det är ju därför man kanske gör en resa. Det är ju liksom resanledningen. Ja. Och även då tunet förmedlar då även kontakterna via Stig då för de här fiskeresorna och tripperna som ni har här. Vi har ju gott samarbete med både Stig och andra guider för att ha liksom en helhetslösning för att komma till Hemavan och tunet. Precis. Anläggningen här då, vad finns det mer än boende? 52 bäddar, vi har en restaurang och en konferenslokal, en liten relaxavdelning. En liten trevlig fjällgård som ligger centralt i Hemavan. Och, men vi har ett perfekt läge tycker jag mot flygplats och väg och skidbackar. Ja, skidbackarna är bara 100 meter bort. Ja, gångavstånd brukar Ja. vi säga till allt. Precis. Även till fiske då. Ja. Och vi har blivit väldigt väl omhändertagna Ja, vad här bra. och en riktigt mysig atmosfär i anläggningen. Så ni trivdes här? Jajamän, jättebra. Ja, härligt. Då har vi gjort vårat. Jajamän. Ja, ett stort tack till tunet för den här vistelsen och så vill vi självklart avsluta med skidfiske!